Hej, här kommer lösningen på en uppgift som inte är uppgift 2273A i bok, men är ganska liknande, så att om du kör fast på 2273A kan du kolla in den här istället. Vi har en ekvation 6x kvadrat plus 90 lika med 36x, och det här är alltså avsnittet om komplexa tal och grejer. Och uppgiften är att vi ska lösa den här ekvationen. Och då ska vi se, kan vi skriva in här också. Lös ekvationen. Ekvationen. Och vi gör helt enkelt så som vi är vana vid. Vi tar och flyttar om det här till en vanlig andregradsekvation. Jag tar och delar. Nu ska vi ta någon schysst färg här. Gult tar vi. Så. Delar alltihopa med 6. Delar med 6. Så får vi x2 självt här. Det är alltid trevligt. Dela med 6. Och vad får vi då? Det här betyder alltså, sätter jag en ekvivalenspil, att x2, så flyttar jag över den här på vänster sida. Jag drar bort 6x på båda sidor. Det här är förhoppningsvis någorlunda bekant med. Minus 6x plus, vad är 90 genom 6? Då ska vi gissa på 15. Plus 15 lika med 0. Och den här ekvivalenspilen säger att om det här är sant så är det här sant, och om det här är sant så är det här sant. Så liksom, båda de här är sanna eller falska samtidigt. Sen tänker jag göra en enkel ekvivalens, eller enkel pil, en implikationspil, som säger att om det här är sant så betyder det också att x är lika med, och nu kommer jag använda PQ-formen, den berömda PQ-formen, tar hälften av det som står här framför, minus 6. Hälften av det är alltså, och jag ska ha ett minustecken framför, minus, minus 6 genom 2, plus minus, och det här råkar bli 3. Då tänker jag använda det under rottecknet här direkt. 3 i kvadrat, minus det som står här, minus 15 med andra ord. Okej, och här märker ni att vi får någonting negativt. Och om vi tar och förenklar det här lite grann, så får jag att det här blir lika med, kan jag sätta punkt, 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 lika med, här har vi minus, minus 3, det är alltså plus 3. Plus minus roten ur, här har vi 9, minus 15. Det blir inget roligt det här nu. 9 minus 15 är... 4 får det väl bli. Nej. 6 minus 6. Och roten ur minus 6 finns inte. För att om vi tillåter att ta roten ur negativa tal, så får vi knas i resten av matematiken, och det gillar vi inte. Så. Istället så får vi dra slutsatsen att x är lika med, om det här är sant så är det här sant, men det här blir jätteknasigt. Men vi kan dra slutsatsen att x är lika med 3 plus minus roten ur 6 gånger i. Som är det här imaginära talet. Så om vi tar det i kvadrat får vi minus 1. Vilket då i slutändan ger sista implikationen att x1 är lika med 3 plus roten ur 6i, och x2 är lika med, oj nu drar jag undan hela pappret för mig här, lika med 3 minus roten ur 6i. Där satt den! Och det borde vara svaret på den här uppgiften. Låt mig kolla om det stämmer med vad som faktiskt är svaret på den här uppgiften i boken. Det kan vara intressant. 22 73. Ja, stämmer med det de har i boken. Det var ju trevligt. Jag försökte vara någorlunda strikt med de här implikationerna och ekvivalenserna. Jag hoppas att det kan vara givande på något vis. Ja, det var det. Snart kommer nästa uppgift. Men det blir en ny video för det. Vi ses där. Hej!